Han kommer från Lyckseleparken med lite kall. Skånkarna från Lyckseleparken. Det är ett 20-tal parker som träffas en gång om året. Byter erfarenheter i varandra år och tips. Och så byter vi djur i tillfällen. Allt för att det ska bli någon inavel. Så nu kommer han stå här. Tänk att det kommer träffa många älgar så man kan kanske inte möta alla. För då har vi inget kvar sen.